Hej. Jag tänkte visa vart jag kommer gå någonstans. Den här vägen. Över här. Vidare här. Och sen hittills har jag nått hit. Nu ska jag försöka ända bort hit. Över. Och sen tillbaka. Så och det som är mest dyraste är väl det här partiet då, för att den kan börja röra på sig lite. Ja, det kommer nog gå bra. Och sen i avsnittet efter så kommer jag då ganska svårt att gå här på stenarna. Då ska jag fortsätta röra på sig. Ut ända till stolpen här, och den kommer nog röra på sig ganska mycket, i alla fall lite grann, så det blir lite utmanande att inte bommen eller föremålet står still, och sen tillbaka hela vägen.